våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Ännu en David Lean-film visar vi om 14 dagar. Då kommer sommarens dårskap från 1955 med Katharine Hepburn i en av huvudrollerna. I morgonkväll fortsätter serien om skånska mord. Det enda jag kan säga är att jag har inte gjort det. Jag har inte med min hand rört vid henne. Det är sanningen. Märken är på halsen. Förklarar ni dem? Jag vet inte hur det har kommit dit. Du vet, Andersson! Esarpan i morgon klockan 20. Intensivträning av personer med kronisk muskelvärk. En psykosomatisk sjukdom som främst drabbar kvinnor. I diagnos imorgon 21.40. Världens första fotografi taget redan i början av 1800-talet. Dagens superkameror kan registrera 1 miljard bilder per sekund. Fototeknikens utveckling i vetenskapens värld imorgon 18.45.